Det är bättre nu, folket. Walla, jag trodde jag skulle få... Alltså, jag fick typ panikångest, alltså på riktigt. I köket. Jag fattar inte ens varför det här hände. I live. Astaghfirullah. Live är jättedåligt. Varför ska saker hända när man är live? Jag behöver en sån här grej till munnen som man kan andas bättre i. Vad fuck hände med mig, alltså snälla? Oh my god, 400. Varför är det fucking 400 här inne? What the fuck? Oh my god, alla fucking... Se, jag orkar. What the fuck, 400. Nu var 600 personer inne, för vad hände, älskling? Nej, men alltså det var så här, alltså det var så fucking konstigt. Alltså i köket, jag fick så här någon hjärtattack. Fame digger, nej. Det här är inte för fame. Jag har inte valt att så här många ska komma in i min live. Det är folk som kommer in, för ni tror ju på sånt när man ser att man ska dö. Vadå? Drama queen, folk bara drama queen. Nej, alltså ni vet inte ens vad som hände. Jag håller på att få hjärtattack, bre. Vad ska jag säga? Och så jag vet inte ens varför så här många kommer in när jag ligger på min säng. Stäng av din live och drick vatten. Jag vet, alltså. Jag fattar inte ens varför jag live. Alltså när det här fucking händer. Tänk då att det var alla säger nej. Helt normal. Men det blev bättre. Jag fucking var vid min säng. Alltså jag la mig ner. Vad är det med? Du förnedrar dig själv därför. Kan någon stänga av liven? Vad hände? Jag tror skolan har börjat. Jag vet inte, jag bara läser kommentarer och så stänger jag inte av. Stackars din pappa, och då stackars dina föräldrar. Hennes... stäng live, ja. Jag ska göra det. Det är jättefina ringtag. Hon fejkar allt. Vadå fejka? Alltså driver ni med mitt fucking liv eller? Man kan inte sitta och fejka sånt. Alltså va? Jag har haft samma problem, men det är ingen farlig med ring någon. Alltså jag... Love you, jag blir så... Jag vet, alltså det var jätteläskigt. Alltså nu såhär, det blev så här, alltså i fucking köket. Alltså jag blev så här. Alltså det blev så här. Nej, jag svimmar inte, men jag fick så här. Alltså det var jätteläskigt. Men jag vill bara kolla vad folk skriver. Jag bryr mig inte. Jag är min moderator. När började du? Ska jag redan börja? Jag vet inte, jag hade live sen allt det här fucking hände. Fett skumt alltså. Jag kan ge det till moderator. Alltså oh my god, det var så fucking läskigt. På gud, alltså folket, det var jätteläskigt.
Hon blev sjuk. Exa. Sluta tjata att hon ska stänga av. Hon behöver prata som en människa. Prata som ett asolkäften, mannen. Tack, Harry. Varsågod. Vad hände? Jag fick typ panikattack i köket. Alltså jag kan... Alltså det känns som att man ska så här, få det hela tiden. Ge mig till moderator, okej. Man kan inte fejka sånt här, folket. Man kan inte fejka. Varför ska jag fejka något sånt här? Det är jättekonstigt. Ni som inte ens var inne i den här fucking liven, ni ska inte ens snacka, för ni vet inte ens vad som hände. Uppmärksamhet kåt. Håll käften, din mamma. Alltså din mamma. Alltså på riktigt. Och din pappa. Och gå ut härifrån. Kos, gå ut. Alltså kos, vet du vad som fucking hände? Alltså jag orkar inte. Jag fick typ panikattack. Och så jag fucking ramlade på golvet och allt. Vad fuck ska jag göra med 117? Man tror jag ska ringa dem och bara aj, jag fick hjärtattack. Alltså oh my god. Alltså what the fuck. Folk är skitkonstiga. Varför är ni så elaka mot sig? Tänk om det händer er. Ah, på gud alltså. Folk är så där. De är så här skitäckliga. 177. Vad fint du idag. Tack. Men jag, varför ska jag ringa dem? Det gick över. Alltså jag har inte panik. Det är inte ångestattack eller vad det var då. Panikattack. Panikattack. Eller ångest. Vad fan är det samma? Vad fuck är det? Jag vet inte, folket. Alltså jag skulle gå ut för länge sen. Vad fuck gör jag med mitt liv? Alltså kolla mitt smink, folket. Alltså kolla. Det är helt... Varför blir du sur för folk försöker? Vad då hjälpa? Hur är det hjälpa? Istället för att ge feedback, de sitter och bara ring fucking Du sa att du trodde... Ja, men jag trodde jag skulle inte dö. Men alltså, alltså mitt hjärta gjorde sådär. Ta trambush till bruken. Alltså sluta, folket. Håll och lugna dig. Varför pratar du så? För att jag vill. Stäng av liven. Habibi, alltså Zlatan. Om du har en fucking näsa som Zlatan, du ska inte ens snacka. Det är du som vill ha uppmärksamhet, inte fucking jag. Jag gör inte något för uppmärksamhet. Det är inte mitt fel att så här många kommer in för ingenting. What the fuck. 100% uppmärksamhet. Uppmärksamhet. Ah, okej, okay. Trodde jag. Fucking idioter alltså. Jag ska gå ut nu. Alltså hej då, folket. Jag måste gå till skolan. Jag är försenad. Och hela mitt smink är fucked up. Jag måste ta mer kort. Alltså herregud. Vad fuck hände den här morgonen på gud. Alltså helt jävla fucked up. Hjärnan är jag ibland. Stressar upp mig själv. Och så händer det så här. Och så pratar man ut på TikTok. Och så skämmer man ut sig själv. Ja, det gör inget. Jag kanske dör imorgon ändå, folket. Det är okej. Man vet aldrig när man dör. Gud. Jag ska ta min kejl. Eller om jag ska ta den här. Vi älskar dig, jag älskar dig. Jag älskar folk som är kärlek. Det är fett snällt. Och folk som säger uppmärksamhet. Din mamma. Alltså din mamma på riktigt.
vem fuck är ni? Du vet inte ens vad som hände. Alltså de här, de kommer in i din live. Du vet inte ens vad som hände. De bara uppmärksamhet. Fucking kahba, baby, sagbab, wallah. Alltså folk är, alltså ni har tagit tram. Alltså folk, ni har tagit tram. Alltså ni som sitter och skriver så här, ni trammade, alltså jävla psykopater. Vi älskar henne. Alla vi älskar. Alltså fy fan. Nu ska jag till skolan och så ska jag stänga av den här liven. Alltså oh my god, alla kommer typ känna igen och bara ah, det är hon.